Hej. Idag har jag bara tänkt att jag omvandlar i dagens lycklycki. Vi har gäster här så det är därför jag är typ lite mer så finklädd. Men vi börjar med smink. Jag har typ en grön ögonskugga. Vi har på detta. En grön ögonskugga. Hela på övre locket. Övre locket, man har bara ett lock. Ja, i alla fall. Sen har jag en tunn ljusgrön. Inte hela vägen in, men typ lite så här. Det är ögonskugga då. Sen i den här så hade jag lite vit. För att liksom öppna upp ögat lite. Jag hade ingen kajal, jag ville inte ha det. Och sen har jag vanlig mascara från Deborah Milano. Och ögonskuggan var från min Viva La Diva palett. Alltså jag måste bara visa min palett. Jag fick den i julas. Men det är det enda Viva La Diva sminket jag har. Tror jag i alla fall. Jag älskar den, jag kan öppna den. Den har väl mycket färg. Den har inte direkt någon gulaktig ton. Men det är ju liksom så här pudrar och ögonskugga eller vad man säger. Men de är ändå lite krämiga på något sätt. Så de är väldigt lätta att applicera. Och paletten heter Absolutely Fabulous Eyes. Och så är det då Viva La Diva-märket. Och så det är 64 High Heart Eyeshadow for det står en skrivstil så jag kan inte läsa vad det står. Unforgettable Moments. Ja. Ja. Och för alla er som inte vet. Jag har nog varit väldigt otydlig med det, men jag heter Klara och jag vill inte att ni ska hålla på och fråga det. Så jag heter Klara, nu vet jag det. Nu vet ni det en gång för alla så slipper jag hålla på och berätta det igen. Men vi fortsätter med sminket. Sen hade jag puder. Mitt puder är från La 5, tror jag det heter. Och det är ett compact powder. Vill ni se mer om det så finns det ju min haul från Ica Maxi. Och sen så hade jag ett vanligt läppbalsam från, som jag hade fått av en julatidning. Och sen ett läppglans från Maybelline New York. Det är ett sånt där det står, där det är en läpp på, där står Emily. Det står ju från Maybelline New York. Ja, det var nog allt. Och sen har jag borstat mina ögonbryn med den nu. Där är en kam. Det är där kammen. Och det är där en från borste. Borsten är lite grov så jag gillar mina kammer. Ja, och sen kan vi köra hår och smycken. Jag har bara en vanlig hög hästsvans, luggen bakåt, flätor här på denna sidan, så den är inbakade. Ja, vanlig hög hästsvans, lite hårspray, många klämmor. Några klämmor här bak i nacken. Smycken, jag har två såna här. Ja, man brukar ha två. Pisaringen. Stort pismärke, det är lite så rifflat. Sen ett halsband. Vi kan bara ta det. Det är där ett C. Och sen är det ett hjärta bakom. Vi kan köra kläderna. Med ett gummiband som här nere typ. Sen går ut så. Det är en t-shirt. Sen har jag gröna byxor.
som jag köpte på Jakob. Ja, för 9 spänn när jag var och plockade med några kompisar. Den här tröjan är från Kappahl, tror jag. Lite. Jag måste stöta ner från Kappahl. Jag tror den är från Kappahl. Sen, svarta strumpor från Ullared. Jo, jag kan ta vad smycken är från. Dessa örhängena är från Europen. Tror jag det heter. Jo, det är från Europen. Och detta halsbandet har jag fått i present, så jag vet inte var det är från. Ja. Jag står var klara med C, det är därför det är ett C på mitt halsband. Jag har inte så mycket mer att berätta. Men snälla, kan ni börja kommentera, ni som tittar? Det är så irriterande. Jag ber om kommentarer till vilka sminkningar jag ska göra. Och jag vill gärna ha frågor, för jag ska göra en video som jag kommer döpa till videosvar. Eller, inte videosvar, det vet jag inte. Jag får komma på något bättre namn, men det är i alla fall när ni har skickat in frågor så ska jag svara på dem. Det kan vara om mig och vad jag liksom rekommenderar för sminkgrejer. Alltså, vad som helst. Bara fråga. Jag vill ha massa frågor. Skriv det här nere i kommentarerna. Har ni bara en fråga, svarar jag gärna på det i en kommentar. Men har ni så... Ja, det blir roligt om ni har många frågor. Ni kan maila det till mig... Nej, vi tar inte mail. Vi tar min Skype. Jag blir kompis med vem som helst på Skype. Så ni kan göra en fråga där. Det går jättebra med frågor här under om ni inte har Skype. Jag hade blivit jätteglad för frågor på Skype också. Men, ja. Jag ska bara se... Nej, skit i det. Men jag skriver här under vad mitt Skype-namn är. Så där under ska ni kommentera och jag har mitt Skype-namn där. Okej för alla? Nu loggades min Skype in. Men det var allt för den här gången. Puss puss!